Ja, har en gåta också. Vet ni vad det för blir om man blandar en åsna? Nej, så här är den. Vet ni vad det blir om man blandar en sköldpadda och en åsna? Nej, hur fan är det? Ja, var jag här igen. Vet ni varför det är så kallt i Kumla? De har så dåliga element. Ja, jag har också en. Det var en man som gick in i en järnaffär. Så frågade han expediten. Har ni åskledare? Nej, svarade expediten. Jag har blixtlås. Det var en man som gick in i en järnaffär och så sa han, det är expediten. Går det inte att uppsmyga den med handen eller? Ja, men vi ska ju stå alla varandra i handen. Jag kan också en. Det var en man som gick in i en järnaffär och så sa han till expediten då, har ni åskledare? Nej, svarade expediten. Blixtlås! Hur kan du vara så säker på att jag är jag och inte du, och att du är du och inte jag, och att vi är vi och inte några andra, och att han som ror där är han och inte... Han har bytt mig i det här, va? Åh, förlåt, vi ber om ursäkt. Du får starta lite tidigare, Jan. Jag var alltså säker på att han skulle bli vacker. Fullständigt säker på det. Hur kan du vara så säker på att jag är jag och inte du, och att du är du och inte jag, och att vi är vi och inte den andra, och att han som ror där är han och inte... Hallå där! Bryr ni inte om mig här nu eller vad fan ni gör där? Jävel! Värm en filbunksskål av koppar. Oj, oj, oj. Värm dina skjortor ifrån Thailand. Nylon. Härma en uggla i flanell. Köp en isbjörn i charkuteriet. Oj, så vit. Härma en uggla från Kuwait. Släng dina gollor mot Nordpolen. Att störst av allt är kärleken. Kyss, kyss. Träng ut åsnorna i hörnen. Viss, viss. Värm dina laster, min vän. Tungt, tungt. Spika upp hamstrar på din tavla. Mjuka men döda. Synd om dem. Gamle vän. Men minns att störst av allt är kärleken. Kyss.
Köp en pizza av farbror Simon. Calzone. Värm dina strumpor i skanör. Ända till knät. Trampa lärkor under stöveln. Trast, trast. Men minns att störst av allt är kärleken. Kyss, kyss. Härma granar från Antwerpen. Wang, wang. Kasta kastanjetter mot farbror Ulf. Klickity Ulf. Kan du lämna några kronor? Pling plong, pling plong. För minns att störst av allt är kärleken. Kyss, kyss. Jag minns att störst av allt är kärleken. Fick han se pappa komma ur duschen, naken. Han fick sån chock så han blev blind. Och ren skräck. Hur vet du det? Jag har läst journal. Vadå två roller? Det är ju bara en. Den andra tar spebet sig Betty. Visst, och den andra tar... På fredagskvällen